sax och nål hjälper dig att hålla rätt på din sax och på din nål eller andra små saker som fastnar på magneter. Som i alla materialsatser i serien Alla kan sy i läder så är hålen färdigt gjorda så att det är enkelt att sy. Och här ska vi sy med en nål utan vass udd. Och det gör vi därför att då är det lätt att hitta de här hålen. Har man en vass udd så finns det risk för att nålen fastnar i lädret. Jag börjar med att göra en trippelknut på tråden så jag tar änden in en gång, två gånger och tre gånger. Då får jag en större knut som gör att den inte går igenom ett sånt här färdigt hål när jag börjar sy. Jag ska börja med att sy fast de här stora delarna i varandra och då sticker jag upp nålen här i, ska vi se, det fjärde hålet ungefär. Där är knuten. Då gömmer jag knuten på insidan här mellan lädren. Och sen så sticker jag ner i hålet ovanför. Och här gäller det nu att ha lite koll på att jag ligger rätt så att det inte blir en förskjutning. Så, jag sticker upp i nästa hål. Ner. Och sen så vänder jag och går tillbaka. Och genom att jag satte knuten här så går upp och vänder så får jag en stark söm här uppe. Hade knuten varit här så finns det risk för att det här med tiden hade hoppat ut igenom. För att slippa fästa så många gånger så har jag tänkt mig sy på det här viset. Ner, ut, syr fast en magnet där, fortsätta ner, hoppa in och köra vänstersidan här på innerspåret. Ner tillbaka så att det blir en tät söm. Hoppa upp igen här. Ner tillbaka så det blir en tät söm. Upp runt den andra magneten. Upp och sen hela vägen tillbaka. Nu är vi i första magneten och istället för att gå igenom båda lagren här så går jag bara igenom det undre. Och sen så sticker jag upp det istället då i hålet som är för att fästa magneten. Och jag syr några stygn här först för att kunna hålla magneten på plats. För den kan vara lite trasslig annars för den tycker att det är väldigt roligt att fastna på nålen nämligen. Och en magnet ska vi ha. In med magneten och nu hålls den ganska bra där inne eftersom att jag har sömmen på plats. Då fortsätter jag runt och så vänder jag och går tillbaka så att det bildas en tät och stark söm. Sista stygnet och sen så får jag titta nu, då vill jag upp i det hålet och så tittar jag hur det ser ut på baksidan. Ja, då går jag ut emellan och så sticker jag upp och sen så fortsätter jag här på mitt yttervarv. Nu när vi kommer ner till nederdelen så ska vi stanna upp och lägga i ett litet skydd. Och det här skyddet gör att saxens spetsiga framkant inte skär av sömmen. Så här blir det lite trixigt. Då får vi sy igenom tre lager med läder. Då ska vi se, där har vi det hålet. Det är mest trixigt de kanske två första för sen så kommer de här att ligga ganska stabiliserat. Ska vi se, där har vi den. Och så fortsätter jag bara som vanligt och syr vidare genom alla tre lager. Och det gör jag tills jag kommer i höjd här med den sömmen. För då ska jag sy hela vägen upp och ner tillbaka, fortsätta dit, upp, ner, tillbaka.
Då är det dags att fästa tråden, för nu har jag gått hela vägen runt och fått dubbla fina sömmar överallt. Sista stygnet så sticker jag ut här emellan lädren. Och sen så går jag, nu är det lite knepigt, jag tror att jag går uppåt, det känns lättare här när jag hamnade precis vid magneten. Jag går in emellan och syr liksom i mina gamla stygn. Och så går jag ut igen, jaha, i samma. Jag går in. Och sen så går jag ut igen i nästa stygn. In i ytterligare nästa. Och så går jag tillbaka. Och avslutar på insidan. Nu ska vi se om jag råkade peta på min knut där. Den stoppar vi in. Och sen klipper vi av tråden här. Inne, så långt in som det går. Så, och vi har ett färdigt fodral.